torner. Fire! Jag kan inte dansa. Fire! Jag kan inte dansa. Du ska komma igen nu. Fire! Så snubblar typ man. Du tror jag kolla samtidigt. Santa punte vora. Wow. Jag var. Men nu. Jag ska göra det. Ja, fiskmåsen. Okej. Okay. Jag är det. Jag ska komma. Fire. Alla måste vara beredda på fiskmåsen. Mikasa, kom. Jävlar. Yay! Så ja. Nu ska vi gå till konventet. Ja. Vi mm-hmm. Oh yeah. Oh yeah. Pass my bunny ears. Fuck me in the ass. Okej. Vi kan råka sätta igång den nu. Där tycker ni sing. Är det? Ja. Nu står vi här. Mitt i allt. Ni är överallt. I choose you. Pikachu. Redbone. I choose you. Oh god. Redbone. I choose you. Redbone som det är. Åh, jag tänker på... Ja! Ja, jag ska du bara. Men bara when you try and be ja! Long you mean like stay there. Efter varje säsongsavslutning så har en sitter på svarta hundar. Ja. Yeah. Med min Douglas. Jag ska ta ha boner också. Tillsammans blir vi ett lag. Och min bästa vän i hela världen om igen. Och min mat och min. Vi vet hur man klarar sig. Du är mig och jag är dig. Pokémon. Men nu filmas det. Ja, när jag sitter här. Hon vet, har ingen aning vad vi gör med hennes kamera. Bara så här. Fan, här är scenen. Nancy missar allt vårat mytko. Hej Nancy. Och nu kommer K-pop här då. Då fan. Jag hoppas du har kul när du redigerar den här videon. To me into
Grabs the screen. We don't like him. Okay. But he's better than the squid. Yeah, the squid. Yeah, squid. Captain Kelly. Still has a shredder. Oh, go ahead. Chillin. Nu chillar vi. Det här ser jättekonstigt ut. Det är bara för att det är fisheye. Nancy, förlåt om vi filmar så mycket. Och konstiga, dumma skitgrejer. Ja. Men kan inte låta bli. Så jäkla kul. Jag hoppas du har det bra nu. Vi väntar på att mastertävlingen ska sätta igång. Japp. Ja, vi önskar att du vore här, men det är inte det så. Nej, och Anki, hon kör Pokémon Go. Fuck my life! Anki, fuck my life, hon vill inte se Master, hon vill... Ja. Jag vet inte riktigt. Hon vill hem. Men inte vi. Jag gör lugnt. Kör! Oh, man såg dina panties. Panty shot! Vänta. Daddy. Alltså kolla. Daddy. Alltså han och hans hund. Oh ja, jag och hans. Oh my god, Belly. Det är den bilden. Ja, det är den bilden jag har på telefonen. Jag har hela bilden. Alltså, oj, det är GoPro. Eller typ, vad heter GoPro? Jag har typ runt och filmat med den hela tiden. Sådär, så alla YouTubers har sett. Ja. Oh my god. Den är skitkul. Han vill han vill inte somna med munnen. Ja. Han så hög ut på alla sätt. Han har blivit pussis. Det är någon selfie-serie han gjorde, så resten av gruppen bara här, vi ska göra likadant. Jag vet, jag har sett det. Det är så jävla bra. Fett cute. Fuck. Alltså Damien, han tjatar om den färgen, sitt hår. Alltså daddy mon. Alltså why? What is this? Man, det är en fisk jag bjöd jävla potatis. Filmar du ens eller? Ja, jag filmar. Den är på fikan. What's up?